Vintern som har varit var tuff. Men jag är glad att den är över. Alla civiliserade samhällen har som ett behov med att det finns utrymme för att vara olaglig faktiskt. Som klotter och huruvida graffiti är konst och sådana grejer som jag tänkt mycket på. Jag tycker inte att det är det. Nej. Men jag tycker inte heller att det behöver vara konst för att ha ett värde. Att det är viktigt för ett samhälle att utvecklas, att någon bryter mot lagen ibland och gör saker som man inte får. Stor del att jag tittar tillbaka på mitt liv och försöker förstå
varför jag är som jag är eller blev som jag blev.